Hej och välkomna! Idag ska vi träna på kvadraten, eller rondo som en del kallar den. Vi ska anpassa den till olika antal spelare och vi ska bygga ut den till att nå flera syften. Vad tränar man på? Vilka färdigheter hos spelaren tränar man? Kan man jobba på motsatsförhållandet till spelet, anfall, försvar? Kan man få övergångar från försvarsspel till kontring och så vidare? Då kör vi! Kvadrat. Kom igång. Röd spelar röd. Blå spelar blå. Gul spelar gul. Till vad spelbara är kvadrat. Byta till en platt. Här, sida. Jag har gjort Nora. Ah, synd. Bra, hjälp. Bra reaktion med jag. Hjälp en oran. Bra, där ja. Nu har vi Nora en liten ask här. Bra oran. Härligt. Bra oran, jättebra sekvenser. Bra byte. Nej, jag är ute. Ja, kör vi. Samma, ja, kontra. Bra sök. Linnea. Där, ja. Ja, kontra, Ali. Bra, Linnea. Kör. Den lever. Kom loss. Kom loss. Bra, Anna. Härligt! Kör igen! Ja, bollen här! Försvarsspel tjejer, jobba ihop! Bra! Ja! Ta boxen! Bra spelat Elsa! Skydda Tyra, skydda bollen! Nu har du fått se några kvadratövningar, eller rondos, och hur de kan utvecklas. Vill du veta mer, gå in på fotbollsportalen där vi har övningar, träningspass och våra utbildningar.